God kväll från kommungården i Vöra. Vi har haft ett riktigt, som vanligt, ett långt styrelsemöte bakom oss med massa goda diskussioner men också tuffa diskussioner som sig bör när det handlar om politik. Vi föreslår ikväll faktiskt ett antal tillväxtanslag för fullmäktige och vi har också behandlat en hel del motionssvar. Vi har diskuterat skattesatsen väldigt länge och omfattande och styrelsen kommer att föreslå vidare att den bibehålls på nuvarande nivå. Kommande välfärdsområde så har faktiskt ökat tydligt våra kostnader och vi vet inte ännu var det här kommer riktigt att landa. Och det tampas vi med som bäst, men vi beslöt ändå att föreslå att vi behåller skattesatsen enligt nuvarande. Och förstår också att det är en tydlig signal utåt att vi satsar på tillväxt och vi tror på att vi kommer att klara kommande år väl. On totta, että hyvinvointialueen kustannukset huolestuttavat ja tuntuvat epäselviltä tässä vaiheessa. Uskomme, että kaavailuja ja niiden sisältämiä kustannuksia korjataan vielä tämän vuoden puolella. Tulevien vuosien investoinnit lähestulkoon räjäyttävät seinät, mutta osoittavat myös voimakasta tarvetta kehittyä. Me toisin sanoen panostamme ja uskomme kasvuun Vöyrillä. Kilpailukykyisen koulutuksen tekemämme panostukset maksavat itsensä moninkertaisesti takaisin. Alueelle sijoittuvat investoinnit osuvat myös tänne Vöyrille. Ja silloin vaaditaan laajempaa perspektiiviä ja ennen kaikkea vahvaa uskoa siihen, että me uskallamme pitää puolemme. Ja hörni, ikväll fanns inte bara, ska vi säga, tuffa beslut överlag, det fanns också goda saker på vår lista. En positiv nyhet var ikväll att enligt den senaste skatteprognosen som gjorts av kommunförbundet i samråd med skatteförvaltningen så gäller skatteinkomsten för vår kommun blir betydligt högre än budgeterat. Och det är viktigt också att ta fram när vi berättar vad vi har behandlat ikväll. Skatteinkomsterna som egentligen har budgeterats i 24 miljoner euro kan höjas med 1 miljon euro till 25,0 miljoner euro. Det var en av de positiva bitarna ikväll. Nu ska vi se om vi hade mera på listan. Men ikväll valde vi också ungdomsråd och äldreråd. Och det är också väldigt viktiga råd för kommunen, för oss beslutsfattare att lyssna in. Och för utvecklingen framåt i kommunen, att vi har röster som hörs på olika ställen och kan bevaka och intressebevaka för det som de jobbar med. Vi tror på generationerna efter oss som nu ska ta över stegvis. Och idag valde vi då också personer till ungdomsrådet enligt förslag. Det är också viktiga röster för oss att ta på allvar när vi diskuterar kommande investeringar 2022, också framåt 2023. Och vi kan säga så här att vi i styrelsen så önskar er allt gott och lycka till med det arbete som vi som beslutsfattare ska inkludera tydligt i allt annat. Lisäksi tänään valittiin vanhusneuvosto. Idag valdes också äldrerådet, joka toimii aktiivisesti kanssamme ja rakentaa hyvää yhteiskuntaa kaikille ikääntyville sekä kuuntele ja luo elinvoimaista ja turvallista kuntaa, joka toivottaa kaikki tervetulleiksi riippumatta olemassa olevista tarpeista. Det här äldrerådet kommer aktivt att arbeta tillsammans med oss beslutsfattare för att bygga ett bra samhälle för alla åldrar. Lyssna in och skapa en livskraftig, trygg och väldigt välkomnande kommun oberoende vilka behov man har och förutsättningar. Så är vi en kommun som finns till för alla. Med det här upplägget ikväll och den här informationen så vill vi från kommunstyrelsen och jag som ordförande önska er alla Vörebor lyssnande en bra vecka, början på november. Det går snart mot ett kommande årsskifte så det får vi vänta på också. Allt gott och ha en bra kväll.